dels att vi hittar en del, vi har hittat 4-5 stycken som inte har varit med förut på lägen. Det har alltså tillkommit ganska många. Vad betyder det för sporten här nere? Det är ju att fler söker sig ut till olika föreningar. Framförallt är det väl för ungdomar att de kan ha möjlighet att träffa andra och nya folk. Ja, just det. Mötesplatser. Mm. Deltagare och ledare, så att det känns som ännu ett lyckat läger, så att ja, men det känns bra. Vi knyter ihop säcken nu innan sommaren och så laddar vi om för hösten. Hur har det gått nu under våren? Jag tycker att det har gått förhållandevis bra. Vi skulle vilja ha lite fler deltagare, men alla deltagare som har varit med har varit väldigt, väldigt nöjda. Sportintresserade kidder, så jag tycker det är väldigt roligt. Och sen så det är ju liksom att spela med alla andra liksom, och ja, så kul. I någon idrott du känner att den här vill jag fortsätta med? Pingis och innebandy.